grabbar, kolla på det här vattenskyddsklippet. Alltså, det är inte jag, det är en annan kille på vattenskyddsklubben. Han är skitduktig. Fatta, så det är bara 11 meter mellan bojarna. 11 meter! Och han har bara 9 meter lina, så han måste ju böja sig typ så här. För att kunna liksom... Ja, men fan grabbar, varför går ni för? Du visar det jävla klippet 25 gånger, det är bra nu. Ja, men jag sa att det är 9 meter lina. Inte greven! Jag heter Kristoffer Grävling! Kolla på det vattenskyddsklippet. Fatta, så det är 11 meter mellan bojarna. 11 meter och bara 8 meter lina. Ja, vad fan kollar du på det där jävla klippet igen, greven? Ja, men 8 meter lina, han är ju jätteduktig alltså. Men Jeppe, förresten, jag har fixat tröjor. Nice. Vart? Ja, de ligger där. De var gratis. De var gratis. Jag fixar. Hemifrån. Nice. Det är bra. Mm. Men fan alltså. De är skitbra. Alltså, lite stora grejer. Men det funkar. Det funkar. Ja, fan. Du har ju stått fel också. Du tog ju vårterminen, Elva. Inte... Ja, fy fan. Det funkar. Grabbar, kom igen. Nu när vi är utelag så börjar vi med att ta det jävligt lugnt alltså. Tänk på att inte tackla nollorna för hårt. Och var jävligt schysst mot de första nollorna så vi liksom börjar lugnt och sen går vi uppåt. Okej, okay, är ni med? Jajamän. Ah, härligt att de första nollan ut! Fys! Titta! Alltså greven, du är ju så jävla packad. Jag är inte full. Jag är bara så jävla dammsugen. Ska vi beställa en pizza? Ja, det kan vi göra. Ja, men fan, ska du ha en med räkor då, eller? Nej, det finns fan inga färska räkor i Örebro. Greven med färska räkor. Grimmen färska räkor. Har du åkt någon vattkor? Har du åkt någon vattenskinor idag? Vattenskinor idag. Grimmen färska räkor. Grimmen färska räkor. Har du åkt någon vattkor? Har du åkt någon vattenskinor idag? Vattenskinor idag. Grimmen färska läckor. Måste göra något, vi måste klippa av en bit med ett märke, skicka till den på posten. Det har varit askul. Av den här? Ja. Av den här? Ja. Fan, det är helt allvar. Ja, alltså det... Har du en sax? Kom igen. Fan, kameran är på. Ja, fan. Vänta lite. Så.